Då ska vi se, det hörs, ja. Då var det dags att summera Almedalsveckan och Öresundshuset. Jag heter Johan Westman, vd på Öresundsinstitutet. Hade den stora äran att vara med om invigningen i söndags. Då var det lite mer folk, det började avfolkas Almedalen och på vägen hit ner såg jag byggkranarna som lyfte bort de stora tälten här. Det var en händelserik vecka. Jag själv noterade kanske den största skillnaden mot i fjol, det är frånvaron av en statsminister och närvaro av nazister istället. Det är väl kanske en stor sak som vi pratas om. Jag har glädjen att ha fyra personer som ska berätta för mig lite om sin egen vecka och intrycken. Och jag tänkte hälsa dig, Aida, välkommen först. Tack. Alltså, du är en av hjältarna som ser till att det finns det här Öresundshuset. Ja, precis. Ja. Men jag är en av många. En av många? Hur många är ni ungefär? Det finns liksom lite överallt, alla ni som jobbar och kämpar här. Och... Precis. Ja. Vi har ju Utsikt som sköter all logistik. Som gör det jättebra, kan jag säga, som att hoppa upp och ner på scenen ibland för att det funkar hela tiden. Precis. Vi har PA-kompaniet, vi har vårt fantastiska livesändningsteam, vi har vår krögare Tommy. Vi är väldigt, väldigt många. Ja. Och som jag sa, vi öppnade Öresundshus i söndags. Precis. Men ni börjar planeringen lite tidigare. Lite tidigare. När börjar ni? Ungefär december 2016. Ja. Så nu blir det lite paus faktiskt. Precis. Ja. Det börjar nog upp igen dock i september redan. Okay, men ska vi utvärdera och ta vidare allting vi har gjort här. Men lite semester först. Lite semester först. Ja. Det här är också första gången du är på Almedalsveckan. Ja, det är det. Ja. Det är lite speciellt. Jag har ju lärt känna huset väldigt, väldigt bra. Ja, jag kanske inte sett så jättemycket av resten av Visby. Eller när inte man... riktigt koll på vad som händer utanför. Jag ser det genom, genom medier. Men här inne, vad har, tycker du själv, har varit häftigast den här veckan? Ja, precis. Ja, det är så att fråga. Det häftigaste är ju egentligen huset i sig och alla aktörer som är här. Allt folk som kommer hit. Alla variationen av arrangemang. Och det är inte bara här uppe, utan det finns djupt ner i bankvalv och sånt också. Precis, det händer massa saker. Precis. Det har vi. Och det har varit fler besökare än någonsin i år. Nytt rekord igen. Ni bara skryter. Ja. Så att det är besöksrekord i år igen. Ungefär hur många handlar de då? Ja, vi har toppat 7000-strecket. Så att det är bra. Det är bra jobbat. Det är bra, ja. Och vi har också gjort ett mycket större digitalt avtryck med vår livesändning som i år sker genom Facebook. Mm. Vilket har gjort att spridningen har blivit väldigt mycket större. Ja. Och sen kan man gå tillbaka och titta på. Precis, det kan man också. Så arkiveras de på YouTube så kan man länka. Och... Så det vi säger nu vara för evigt med andra ord. Ja, det är för evigt. Ja, och man kan gå tillbaka och man kan, om man vill, utvärdera sig själv på video. Men du, vad har lockat mest publik här under veckan? Ja, precis. Alltså, man kan ju säga att det är kanske tre stycken kioskvältare denna veckan. Och det första är ju Science Slam som var här för sjunde året i rad. Tokiga forskare som tävlar i vem som kan berätta mest spännande. Ja, nej, det är faktiskt ganska fantastiskt. Det var ju som sagt första gången för mig. Och deras känsla att mixa forskning, otroligt specifikt nördig forskning. Ja, men kommer inte att forskning är tråkigt att lyssna på det? Ja, nej, det kan man inte. Nej. Då får man komma hit nästa år igen och kolla. Sen är det ju Sverigeförhandlingen. Ja. Som också, det toppade ju besöksantalet i huset rejält. Och det var faktiskt också lite roligt. Det är ju väldigt seriöst, men det var väldigt många skratt under det seminariet också. Och sen hade vi igår Skåne Nordost, som är en av partnerserna i år, hade ett seminarium där de lyfte sju ungdomars personliga berättelser som var helt fantastiskt. Det var lite ovanligt i huset också. Det var väldigt mjuka värden och det var nog, det var inte många, det var många, jag tror inte det var någon som var i huset som var torr i ögat. Nej. Och det var modiga ungdomar som stod på scenen. Ja, otroligt modiga. Ja, det var fint. Vad har man skrattat med? Så jag vet att Håge Westberg på Sverigeförhandlingen. Ja. Han pratade om att det dröjer så länge med höghastighetsbanan att han tror att han får åka med en urna först när han ska göra sin premiärresa. Precis.
Alltså barnbarnen skulle få gräva upp i någon och ta med på tåget ungefär var det står. Men vad annars vad skrattas mest åt? Science Slam, HG. Mm. Mm. Vad mer varit? Alltså, det är svårt att säga. Vi skrattar överlag väldigt mycket här. Jag tycker jag har gått runt och lett hela veckan för det är bara generellt otroligt roligt och god stämning. Svårt att pinpointa något specifikt. Ja. Och nu efteråt, när det har varit fullt öst och att man får omkring det, vad gör du sen? När åker du hem? Och Jag åker hem imorgon. Ja. Lite oklar över hur reaktionen kommer vara. Kan vara stängd dörren, kan vara abstinens kanske. Ja. Var är allt folk liksom? Jag vet inte, svårt, vi får se. Men fotbad, det blir det. Det tror jag fler här kommer behöva efter den här veckan. Va? Ja. Stort tack och stort tack du tack. Och stort tack alla er andra för ett jättebra arrangemang och allt slit som är bakom kulisserna här. Tack. Så får du ha en välförtjänt skön ledighet sen. Tack Johan, detsamma. Nu hälsar jag Karin Eriksson, gammal journalistkollega. Välkommen. Tack så mycket. Våra vägar har noterat att det inte är samma crowd som applåderar, men det går alldeles utmärkt att tåliga. Precis. Det kommer. Du får bara jobba fattig lite här. Jag får bara jobba upp det. Men vi bygga förtroende. Men journalister blir kanske alldeles 100 applåderade heller. Nej, faktiskt inte. Vi möttes på Sydsvenskan. Du har ett förflutet på Blekinge Läns Tidning. Men du har mer. Du har gått Expressen. Mm. Mer för berätta. Ja, jag har jobbat på Godmorgon Världen i några år nu, är alltså på Dagens Nyheter. Jag har också läst internationella relationer i London under några år, vilket jag har väldigt nytta av nu faktiskt i de strömningar och de tider vi lever i. Och det var i London vi möttes första gången också. Mm. Mm. Och nu jobbar du med politisk journalistik, fördjupande. Mm. Hur tycker du Almedalsveckan har varit? Du har varit här många gånger. Det har varit en lite lugnare Almedalsvecka. Jag är inte säker på att det i sig beror på att statsministern inte kom, men kanske att det ändå är lite av ett mellanår i politiken och kanske någonting i det som fick statsministern att inte komma. Att vi har en diskussion om populism och elitism och att Almedalen ibland kan ses i det spektrat. Hur möts du själv hemma liksom, när folk, vänner och sånt pratar? Hur betraktar man Almedalen, de som inte är här? Det beror på vilket hemma man menar. Det finns, jag har ju två ben. Det ena är på Södermalm i Stockholm. Och där kunde vi ha föräldrarna ha ett klassmöte, ett föräldramöte på gatan utanför talet här om kvällen. Jag tror vi har 5 eller 6 föräldrar från min dotters klass här. Men åker hem till Rödeby som jag kommer att göra härnäst i Blekinge. Mm. Så tror jag att folk är mer frågande och undrande. Och en del har nog plockat upp den här diskussionen om att här är en elit och ett etablissemang. Jag såg senast på Facebook i morse, det var inte i Rödeby i och för sig, men en tråd där folk är till och med upprörda över att den här diskussionen om nazisterna, den är bara när de kommer till Stockholm eller till Bokmässan eller till Almedalen. Mm. Det är inte när de kommer till vanligt folk ut på landet. Då vill jag påpeka att just DN och mina kollegor där gjorde ett jättereportage om nazismen i Sunnansjö för några år sedan. Det är stora journalistpris nominerade, så jag tycker inte bilden är, jag tycker alltid att den är mer komplex än vad man vill göra den till. Och min fördel som reporter är att jag är en av få som har möjligheten att vara ganska komplex i mina texter. Mm. Världen är ändå så enkel. Men du sa att det är ett förår till nästa valåret. Mm. Men är det också så att det är ett omställningsår? Vi har sett Trump, vi pratar Brexit, Macron. Alltså det är mycket. Vet politikerna vad de ska göra just nu? Nej, men alltså förra året var ju väldigt mycket det här slaget om svenskheten, svenska värderingar, flaggviftande diskussionen. Kulturkampen var så tydlig då. Det var så tydligt tycker jag att man då försökte man läsa de strömningar som finns i vår tid och som också, jag menar, är rätt naturliga efter den stora flyktingkrisen hösten 2015, att den handlade väldigt mycket om nation och stat. Ja. Det här året så tror jag att den har handlat mer om populism och elitism. Men och Trump och Brexit vridit diskussionen lite. Mm. Sverigedemokraternas stora framgångar ligger ju i botten och spelar här också. Och det har ju gjort att jag aldrig hört så mycket om klass på scenen som i år. Nej. Och det har ju varit tycker jag är jättespännande. Ja. Varför står flera borgerliga partier och pratar ojämlikhet? Jag var på ett seminarium med LOs tankesmedja Katalys. Mm. Daniel Suhonen, känd vänstersocial, han var helt vänstersocialdemokrat och han var
helt uppfylld av detta att alla pratar klass. Och det kan man ju fundera, varför gör man det? Jag tycker dock, det måste jag säga, att jag tycker att diskussionen överlag blir vettigare. Jag tycker den är mer fylld med ett innehåll i år än vad den var förra året. Mm. Jag har inte svårt att förstå varför partier närmar sig idén om svenska värderingar eller om sammanhållning. Men jag tycker att de klarar det rätt dåligt och är rätt vilsna i den. Här däremot då är vi tillbaka plötsligt i klasskamp. Då är vi tillbaka i högerns och vänsterns svar på hur man ska överbrygga klyftor i samhället. Så den här retoriken om att höger-vänsterskalan är på väg bort, du ser andra mönster i det också? Ja, men nu plötsligt så kom den lite grann tillbaka just det här året. Och det är ju vad de etablerade partierna vill. Ja. Och jag tror att de fortfarande liksom trevar efter vad är det som driver den här folkrörelsen som kommer att fylla Visby ikväll, Sverigedemokraterna. För det är ju så att alla andra partisekreterare och partiledare blickar ju avundsjukt på de möten som Sverigedemokraterna har över landet, där de hela tiden lyckas mobilisera ett sånt engagemang. Det är klart man får sig, vad är det här engagemanget? Handlar det om nationen eller handlar det om känslan av att det finns en elit som inte har lyssnat på oss väldigt länge? Jag tror att nu är den lite mer i den. Det finns en elit som inte har lyssnat på oss väldigt länge. Sen blir ju svensk populism, den blir ju aldrig vad den skulle kunna vara, vad den är i USA till exempel. Det är skrivet om i veckan, pratat med forskare som påpekar det här. En utmärkande del för den politiska stil som kan kallas populism är ju ett väldigt vulgärt språk. Samma forskare som jag pratade med då sa att Jimmy Åkesson måste vara den tråkigaste populisten som finns på hela den europeiska scenen. Han ser ut som en bankman. Men det gör han ju också därför att det är så svensk, han fungerar för att så är svensk politisk kultur. Jag tror inte att den delen av populismen, men däremot kommer att vara. Men däremot den här tanken att vi har ett folk mot en elit, det tror jag upprätthåller många av den aspekt som också är att vi är i kris nu, i djup kris. Där tror jag att partierna fortfarande funderar över vilket tonläge de ska välja. Och den här vänster-högerskalan, innan hörde vi om Alliansen och Reinfeldt på sin tid om Nya Arbetarpartiet. Och sen går jag ner i hamnen så ser jag då Sverigedemokraterna, grannen med LO. LO har sina röda väggbeklädnad. Och sen är SD en liten skylt med också samma röda bakgrund. Arbetarpartiet på riktigt. Ja, i LOs gamla lokaler. Ja. Ja, men det är ju också den här upp- och nedvända världen. Ja. Stefan Löfven kommer inte hit, men SD fyller Visby med sin närvaro. Dels för att de har pengar och då tycker de det är roligt att göra av med dem. Men också för att de känner inte att de på något sätt behöver bevisa att de är anti-etablissemang. Sen är det ju så att de med stor glädje hänvisar till olika mätningar som visar hur starka de är bland LO-arbetare. Hur starka är de nu? Enligt vissa mätningar starkare än Socialdemokraterna. Det är en otrolig förändring. Bland manliga. Ja. Och nu idag kommer Sverigedemokraterna prata väldigt mycket sjukvård, precis som Vänsterpartiet inleder veckan med. Och det har ju bland annat ett strategiskt val för att försöka få locka de där kvinnorna. Precis som Moderaterna under sina mesta framgångsår lyckades ju faktiskt inte riktigt överbrygga det där könskapet. Det tror jag de har gjort nu, men då har de ju, man kan göra det på många sätt. Och ett är att tappa väldigt många väljare och tappa många manliga väljare. Ja. Men det du har med dig hem nu efter Almedalen, hur kommer det påverka ditt arbete under hösten? Nej, men det kommer att påverka mig. För mig är alltid den här Almedalsveckan väldigt betydelsefull. För att jag tycker att de strömningar och hur partierna förhåller sig till dem blir så tydliga här. Så det är klart att jag kommer att fundera över det. Jag har flera större porträtt som ska gå i höst och de har jag jobbat med här. Men jag kommer ju också fundera mer över den diskussion som vi har fört om klass och om ojämlikhet och hur den spelar i politiken. Kan du se några andra tendenser som skiljer årets Almedalsvecka från tidigare år? Det finns ju en diskussion då om att det finns ett Almedalen för sig som är näringslivet och som inte har så mycket beröring med politiken längre. Jag kan inte riktigt avgöra. Jag hinner inte gå på jättemånga seminarier. Jag tycker väl att det har funnits en utveckling under lång tid att i alla fall för politiker och för journalister, kanske framförallt medier och toppolitiker på allra högsta nivån, så är det ju mycket mindre av en mötesplats än vad det var när jag kom hit för Sydsvenskan då för 15 år sedan för första gången. Då var det ju så mycket mindre och idag är det så stort och det är så mycket att partiledarna ränner mellan tälten och vi står och tittar in i våra egna kameror. Eller så står man på en scen och liksom recenserar, men kanske att man lite
har lite för få samtal. Men jag, nu har jag haft, hunnit ha lite fler samtal eftersom det har varit lite, lite lugnare det här året. Så att, jag skulle inte säga du att det här sa att du hade en klok chef också som lite ändrade på upplägget i år. Ja, ja, men vi har lite grann fått, jag tror att vi har lite grann använt den här Almedalsveckan annorlunda än vad vi gjorde förra och förra året. Och det tror jag har varit bra. Jag har stärkt humöret. Ja. Det kan ju vara bra. När vi, för nästa år, då är det ju valår. Och då kommer det vara fruktansvärt tufft. Så att, och då är ju då alla på tå. Nu tycker jag, det vill jag verkligen säga en annan en sak som är mer långsiktig utveckling. Att när jag kom hit för 15 år sedan så kunde en del partiledare vara rätt slarviga i sina tal. Det kunde vara ett recyclat tal från en partimöte 3 veckor tidigare. Det är de inte nu. De anstränger sig väldigt mycket. Jag är inte säker på att jag tycker att de alltid lyckas så väl. Eller att svensk politik har fulländade retoriker. Mm. Så, men att de anstränger sig. Det är tydligt. Och det här är ett viktigt tal. Det är tydligt. Så på det viset skulle jag säga att politiken ändå behåller en viktig position under den här veckan. Mm. De där talen är jätteviktiga. Och de framträdande här är jätteviktiga. Sen har medierna väldigt mycket. Mm. Förutsättningarna med mer webbaserad verksamhet och som sa, mer kameror och mer sändningar. Mm. Hur har ditt arbete förändrats om du jämför nu och kanske för 5-10 år sedan? Det är ju så jättesvårt att jämföra eftersom jag också har mitt uppdrag som reporter är så annorlunda än vad det var när jag var enda reporter från Sydsvenskan. Och det var varje år var så här, ska vi åka till den där veckan? Och sen när man var här så ringde redaktören oavbrutet och ville inte någonting annat än att ha material. Men ett svar är då att det är fler reporter uppe trots att det är mindre. Det är mycket fler reporter, men det har fram till det här året, med det här året som undantag, inte varit mindre att göra utan mer. Men jag ägnar mig ju mer åt det jag beskrivit nu. Strömningar, trender, tendenser. Men jag ser också väldigt många kollegor som i princip bara går på partiernas presskonferenser. Mm. Pratar med partier. Alltså det finns ju en enfald i mångfalden, för alla gör nästan samma sak. Det har säkert varit intressanta journalister här och lyssnat på era seminarier, men det är ju lite mindre av det. Alla följer samma snitslade bana. Och det kan jag tycka är, har väl inte gjort journalistik. Fast vi så många journalister gjort den egentligen vassare. Här finns ju otroligt många bra seminarier som man kan hämta väldigt mycket. Men har ni på det en diskussion innan just att hur sätter ni er egen agenda och hur kanske bryter ni mönstret? Jag är inte säker på att jag skulle säga att vi har haft en jättestor diskussion om det i år. Nej. Men jag kan ju inte svara för alla diskussioner som förs på ovanför mig heller. Jag vet ju, men jag tror att vi lite grann har avstått från att tänka hur vi ska sätta agendan i år. Och det är därför jag inte har jättemörka ringar under ögonen. Och jag är inte säker på att de år när vi har tänkt att vi egentligen har gjort det mer. Jag är ju jätteglad när jag får liksom skriva en lång text mitt i veckan om populism och elitism. Då tycker jag att vi... Och förra året hade vi en text om svenska värderingar som vi la ut i samma ögonblick som Ebba Busch tog och klev upp. Det var ju en slump, men hon klev upp på scenen med sin blågula flagga. Precis då var vi redo med vår text om slaget om svenskheten. Då kände vi att vi ändå har berättat någonting som är lite över det vanliga. Men jag tycker kanske att sakpolitiskt så skulle vi behöva fundera mer. Här finns så väldigt mycket att hämta för fackreportrar och att... Det sa jag redan på Sydsvenskan, att man borde skicka skickliga kommunreportrar till Almedalen. Mm. Jag sa det varje år när jag kom hem. Ja. Det var aldrig någon som lyssnade, men jag sa det. Jag tror att de lyssnar kanske nu. Mm. Spännande. Och för dig nu, efter Almedalen, är det semester eller vad? I natt så ska jag, eller sent ikväll, kliver jag på färjan till Oskarshamn och hämtar mina barn plus ett extra syskonbarn. Ja. Och sen åker jag tillbaka hit och sen så kommer vi att jobba lite grann. Jag och min make som jag också är politisk. Som är politisk kommentator på Svenskan. Vi springer avstannande in i mål. Sen är vi kvar på Kneipin och åker vattenrutschbanor och ut i några dagar. Och sen blir det Blekinge igen för min del. Det låter jättehärligt. Du får en riktigt trevlig sommar och tack för att du tog tid här. Och berätta, för det är lite spännande att lyssna. Och nu ska vi ta efter dig här, be någon av dem du brukar bevaka komma upp istället. Mm. Vi börjar faktiskt med en kommunpolitiker. Så att det där med kommunpolitiken fångar vi upp lite. Tack så mycket. Tack. Ha en god sommar. Nu kom de. Varsågod, Emma. Tack så mycket. Ska vi se? Ja, nu är jag på. Emma Berginger. Hej. Miljöpartistisk kommunpolitiker i Lund, kommunalråd. Vice ordförande i kommunstyrelsen. Mm. Ordförande i tekniska nämnden. Fantastiskt. Mm. Alla titlar på plats. Ja. Ja. Det är ganska skönt att kunna säga berätt. Ja, absolut. Men när du hörde Karin prata om att vikten av att kanske egentligen bevaka även kommunpolitiken lite mer i Almedalen. Vad tänker du då när du hör det? Ja, jag tänker att det var väldigt klokt sagt. Jag
har inte sett någon av Sydsvenskans lokalreporter här, men jag kan ju inte svara, jag har inte sett alla människor i Visby, så att, vem vet. Mm. Men det hade varit väldigt intressant. Jag tror att de hade kunnat just pinpointa lite mer de här kritiska frågorna. Varför gör ni det här? Vad menar ni med detta? Vad tänker ni nästa steg? Mm. Absolut. Vad har du själv, hur har ditt program sett ut här under halvdagsveckan? Ja, fördelen när man är kommunpolitiker och inte en av de här topppolitikerna som springer och har scheman där seminarierna överlappar varandra och de måste gå halvvägs in i ett seminarium och sådär. Det är ju att jag har haft några seminarier där jag själv har pratat på scenen. Bland annat så pratade jag på Spårvagnstädernas seminarium häromdagen. Mm. Om kombinationen av spårvagnar och cykel. Och det var väldigt spännande. Sen så har jag haft en del möten. Varit på en del mingel, kunnat träffa människor. Man säger det här när man minglar att ja, det är så viktigt att man liksom vågar släppa taget, så ska man gå och träffa nya människor. Jag tänker att de här minglarna är också väldigt viktiga för att återuppta de kontakter och upprätthålla de kontakter som man redan har. Mm. Så att det är fantastiskt roligt ändå, den mötesplats som Almedalen faktiskt fortfarande är för oss politiker. Mm. Vad var bästa minglet för dig här? Den bästa var nog egentligen stora miljökvällen igår. Ja. Aktuell hållbarhet som har här i Gotlands museum. Mm. Kan jag rekommendera till nästa år. Man måste anmäla sig, man måste vara ute i god tid, men då har man roligt när man kommer in. Och vad fick du ut? Vad fick du ut mest av det? Jag fick men som sagt ha kontakter med flera andra kommunpolitiker, miljöpartistiska kommunpolitiker i andra delar av Sverige och utbyta idéer och erfarenheter. Mm. Annars, om vi ska titta på Almedalsveckan och recensera det så som du har sett den. Mm. Vad var det viktigaste under Almedalsveckan, tycker du, det som har hänt? Ja, alltså av det som jag har varit med om så är det fantastiskt roligt att Lunds kommun har fått pris för hållbara transporter, skiftpriset. Så att vi är bäst i Sverige på hållbara transporter. Och det är också, jag var ju här under det här Sverigeförhandlingsseminariet när det var precis fullpackat här inne och stod upptryckt i något hörn här. Och jag tyckte att det var ändå väldigt viktigt att Sverigeförhandlingen står fast vid att man tycker att höghastighetsjärnvägen ska anslagsfinansieras och byggas ut så att även HG Westberg får åka utan att åka i urna. Ja, det hade varit fantastiskt. Men samtidigt hade du senare Anna Johansson, infrastrukturministern, som var tydlig med att hon ville inte låna en krona. Precis, och det var det. Det var kontrasten mellan de här två seminarierna. Där då Sverigeförhandlingen var här och de tryckte på att de tycker att det ska anslagsfinansieras. Och sen levererade de den lite för Skånes del sura nyheten då att om det nu inte blir anslagsfinansierat så tänker de att de ska bygga Göteborg-Stockholm först. Och det tror jag vi ska diskutera lite mer. Innan och HG Vespa var tydlig med att det var väldigt, väldigt liten skillnad i fördelar med att bygga Göteborg före Malmö. Har ni varit dåliga som skånska politiker på att saluföra nyttan av att få den här sträckningen söderöver? Det tycker jag inte att vi har varit, för vi har det här Byggstart Skåne. Vi har varit jättetydliga med att vi ser väldigt många nyttor här. Och det är också en av anledningarna till att Anna Johansson i Lund för ett tag sedan presenterat fyrspår eller Lund-Hässleholm är väldigt viktigt för att lösa proppen i det svenska järnvägssystemet. Så självklart så tycker jag att vi har varit duktiga på att understryka det behovet ändå. Men vi måste fortsätta jobba på det här, absolut. Så vad innebär det? Hur kommer ni ta tag i det här efter Almedalsveckan? Ja, där tror jag att vi inom de skånska kommunerna men också med regionen får ta en diskussion om hur kan vi gå vidare och påverka den nationella agendan. Mm. Och tror du, kommer det funka? Jag tror att om många påpekar det här att höghastighetsjärnvägen bör anslagsfinansieras, för vi behöver kunna få snabba tåg och moderna tåg snabbt i Sverige. Och att vi också påpekar Byggstart Skåne, så tror jag att vi har möjlighet att påverka den svenska agendan, nationella agendan. Och då var du inne på seminariet som skett här i Öresundshuset. Vad betyder Öresundshuset för dig som skånsk politiker? Ja, alltså det är ju liksom hjärtat i Almedalen. Mm. Det är ju hit man kommer på morgonen när man behöver ta sig en snabb kaffe och komma igång för dagen. Vi hade alldeles nyss här ett stort seminarium, Lunds största seminarium om hållbar stadsbyggnad. Och det här är en möjlighet också att nätverka med andra skånska politiker, men också att dra in de nationella blickarna på vad är viktigt för oss i Skåne och i Öresundsregionen. Mm. Så det är en väldigt viktig plats. Vilka andra platser har varit viktiga för dig här i Almedalen? Ja, alltså det är ju det att det finns ju inga andra platser som är så självklara som Öresundshuset. Det får man ju ändå säga, så vi har ett strategiskt läge här. Man glider lätt in.
när det är någon annanstans man ska, och visst, nu kanske det är för att jag har varit här ett antal år, men måste jag alltid gå in i appen och så kolla vilken gata var det nu, och så går man med mobilen i hand tills man har hittat rätt. Mm. Men hit hittar alla. Och det tycker jag ändå, det märker jag också med andra kommunpolitiker från andra delar av Sverige. Jag pratar med våra representanter från ungdomsförbund och sånt. De vet var Öresundshuset är. Mm. Så vi har verkligen satt varumärket Öresundshuset. Okej. Det som sen hörde Karin prata om här med klassfrågor, med andra dimensioner i diskussionerna. Hur har du upplevt dem? Ja, jag har inte upplevt de diskussionerna. Jag har gått väldigt mycket på infrastruktur, miljö och hållbarhet. Det jag tycker är intressant med Almedalen fortsatt är att det finns, om man tar sig tiden, så finns det möjlighet att liksom träffa NGOs, träffa ungdomsorganisationer, träffa organisationer för personer med funktionsvariationer. Att man kan få liksom olika perspektiv. Och det tror jag att, precis som Karin var inne på, att inte bara journalister som kanske behöver täcka de här lite mer alternativa seminarierna, utan vi måste också tänka på att kvotera in sådana seminarier i vårt annars väldigt pressade schema. För att bredda våra synsätt helt enkelt. Hur många seminarier har du hunnit vara på under den här veckan? Oj. Ja, det kom i tisdags, tror jag, eller? Jag kom i tisdags eftermiddag, och sen så har jag haft några insatser själv. Jag har försökt, jag gjorde misstaget första åren jag var här, att då la jag upp ett schema liksom från morgon till kväll. Skulle börja med ett frukostseminarium 8:30 och sen så köra på. Det blir aldrig bra. Utan man måste ha lite paus för att kunna göra någonting spontant. Kunna gå på det där intressanta seminariet. Jag var med Cecilia Nebel och ner och lyssnade på Sveriges Radio som pratade om utrikespolitik och vad som händer i Mellanöstern. Jätteintressant. Hade aldrig kommit till om jag inte hade varit haft en lucka i schemat just då. Så att, men man hinner ju med mellan 5 och 10 punkter på en dag, absolut. Men det är också att just nytta med att få in intryck som inte bara är den egna politiken, det egna området också. Absolut. Och sen har vi ju många möten också. Vi träffar byggherrar eller byggaktörer och andra intressenter. Hur funkar det på just näringslivet kontra politiken? Hur upplever du den kombinationen? Ja, som sagt, vi har haft en del möten med olika byggaktörer som har intressen i Lund. Och det är en viktig del av Almedalen också. Sen så finns det ju andra delar av näringslivet här som är ute med helt andra intressen, lobbyorganisationer och så vidare. Och de ser väl kanske inte jag lika mycket av. Jag har inte varit på Primes, rosévinsmingel eller sådär. Det har jag inte. Men de möten du har här med de byggaktörerna, hade du haft dem annars i Lund, eller är det något som inte har blivit av? När du... Ja, det finns ett par olika arenor där man kan träffa människor. Och då vet vi att det finns den här franska mässan MIPIM, där vi har försökt dra ner. Vi har fokuserat vår närvaro där, så att vi bara har ett par personer som åker dit. Vi har också Business Arena i Stockholm i september. Det är de arenorna där vi har och träffar byggherrar egentligen på det sättet som vi gör här. Men jag tycker det är väldigt roligt att se att Almedalen har utvecklats till den mötesplatsen där vi faktiskt kan ta de mötena. För det är ju roligare att ha det på hemmaplan i Sverige, eller hur? Absolut. Vad har varit det mest annorlunda du har varit med om under den här veckan? Mest annorlunda? Det som tillfört något du inte har väntat. Ja, du. Den var ju väldigt intressant. Och det var jättesvårt att svara på. Jag tycker nog ändå att det har varit en ganska vanlig Almedalsvecka. Jag har, det som är mest annorlunda för min del är att jag faktiskt inte har tittat på något av talen på plats. En del av talen har jag lyssnat på via radion. Ja. Så kan man sitta varmt och tryggt här inne i Öresundshuset och lyssna på tal till exempel. Så det har väl varit lite annorlunda för min del, men kanske inte så uppseendeväckande ändå. Nej, men de här små tecken på lite hur man ändrar beteendet. Och sen så är ju det här med säkerhet någonting som man reflekterar över mer när man kommer till Visby nu och man ser de här stora betongurnorna som är uppsatta överallt. Man blir påmind om att just det här är en plats som också kan vara föremål för ett hot. Och inte minst man ser i de smala gränderna när transportbilarna kommer. Ja, sen ska man nog säga att det känns som att risken att bli överkörd av en vanlig godstransport här finns ändå kvar, så att säga. Oavsett om det är terror eller inte så är det väldigt trångt i gränderna här ibland. Jag skulle vilja se mer lådcyklar för att transportera varor i Visby. Det tror jag hade varit fantastiskt. Det har vi ju vana nere i Skåne och på Köpenhamn. Ja, men precis, precis. Vi får ta med dem hit nästa år. Det kanske ni ska göra det nästa år. Ja,
får snappa upp den idén helt enkelt, tror jag. Och själv nu, när åker du hem från Almedalen? Åker jag hem i eftermiddag här. Ja. Jag är hemma ikväll någon gång. Semester med familj eller vad händer? Ja, sen blir det semester. Så, och det ska bli skönt. Det är ju lite så här sommaravslutningen här. Mm. När man kommer till Almedalen. Skolavslutning. Mm. Vi har några insatser nästa vecka också. Men i princip semester. Mm. Så ska jag hem och krama min lilla dotter som jag saknar jättemycket. Då ska du ha stort tack och ha en bra resa och ha en bra sommar efter det. Tack detsamma. Tack. Så ska vi hälsa... Då ska vi hälsa Ilmar Reepalu välkommen på scenen. Ni båda två har varit flitiga, för ni var uppe i förra omgången här också på scenen. Så ni är uppvärmda redan nu. Ja, visst. Du är alltid uppvärmd, tror jag, i sig. Att presentera, vi pratade här för strax före. Du är ju känd som Malmös starka man, kommunstyrelsens ordförande under många, många år. Men du har en mängd uppdrag. Du har så många som kom fram till att du är nog nästan bättre att du säger dem själv så att det blir korrekt här. Du är nationell utredare. Du sitter i styrelsen och du var vice ordförande CMP. Copenhagen, Malmö, Port, handbolag som Köpenhamn och Malmö har tillsammans. När ni vågar vara lite utländska på hemmaplan. Men så hade du många fler uppdrag. Berätta. Jag sitter i fullmäktige i Malmö. Ja. Och i regionfullmäktige. Och sen är ordförande i internationella beredningen på SKL. Och sen sitter jag i Bryssel i... ordförande för svenska delegationen i regionkommittén och sitter i infrastrukturutskottet i Bryssel. Och sen sitter jag i CEMR, Committee of European Municipalities and Regions, och där är jag spokesperson för urban policy. Där deltog i att ta fram den europeiska urbana agendan och där vi flyttade över den till den internationella urbana agendan och Sustainable Development Goals i Quito. Just där sitter jag i UCLG också, som är då världsorganisationen för städer. Så stadsutveckling, samhällsutveckling ligger varmt om hjärtat? Det ligger, och sen sitter jag i Trafikverkets styrelse. Och, så ni ser, det här är Ilmas version av att trappa ner på något sätt? Eller? Det som pensionär ska man syssla med det som man tycker är viktigt och angeläget. Ja. Det ska man lägga sin tid och sin kraft på. Och då, vad har varit viktigt i Almedalen för dig? Almedalen är jättespännande, därför att här har man chans att både vara i det här huset och vara en aktör för Region Skåne. Mm. Men också möjlighet att vara på det här Sustainable Innovation och träffa Peter Karlsson som berättar om Nordvolt och den nya batteritekniken som är där nere. Eller gå och titta vid Tesla här och kunna se att nu har de äntligen fått sitt wall battery på 14 kilowattimmar som jag kan köpa och sätta på landet. Jag kan använda min solcellsanläggning för att bevara energin i batteriet på ett bättre sätt och inte bara ladda bilen med det. Så man får en massa den här typen av inspel. Jag har träffat kompisar som jobbar med trähusbyggnad och se hur långt de var framme nu med hur man ska förändra regelsystemet för att kunna bygga trähus i mycket större skala än vad man har gjort hittills. Framförallt eftersom vi har så mycket trä i det här landet. Sen har jag förstås diskuterat det här med välfärden och hur vi ska se till att våra pengar används till att producera så bra kvalitet som möjligt och inte skickas ut. Och där har fått massvis med synpunkter på den utredningen. Det intressanta är ju att jag får ju 4 av 5 som kontaktar mig är människor som säger att hur viktigt det här är att vi verkligen driver fram det här. Mm. Och de representerar vanliga människor och inte då de som sitter som företagsägare till de olika företagen. För de tycker tvärtom. Mm. För de säger att det är mycket viktigare att det finns pengar som man kan dela ut som aktieavkastning istället för att det ska gå till kvalitet i välfärden. Och sen har vi diskuterat praktiska frågor hur man sköter upphandlingar och sånt omkring de här delarna. Jag har varit på sån här mikrofonställningar ordförande i KPA Liv i den delen också. Då placerar vi en massa alla kommunanställdas och landstingsanställdas pensionpengar. Mm. Hur man kan placera de här på ett miljösmart sätt. Vi ser till att de används för att inte bygga vapen och inte med alkohol och tobak och spel och såna här saker och inte en massa fossilberoende delar. Och så kan man se hur de arbetar med mikrofinansiering, med Ekobanken och de här, hur de arbetar på det här området i tysthet men gör ett fantastiskt arbete som gör att kvinnor i Afrika och Indien och sånt får möjlighet att utveckla sina idéer och kunna försörja inte bara sig själv och sin familj utan också gubben som sitter i skuggan under trädet. Nu säger du att man placerar pensionspengar på ett mer sympatiskt sätt, om man säger så. Mer
klokt sätt. Hur går det med avkastningen? Går det bra? Ja, det är ju så att de här avkastar stabilt och bra. Det här är inte något sånt där, som sån där fonder vi läser om, pensionsplaceringar där pengarna går till att bygga helikopter eller köpa sig helikopter och sånt, utan de här pengarna gör nytta i världen. Mm. Jag satt 10 år i en av AP-fonderna där vi också la om det här systemet till att istället, nu kunde vi inte explodera på samma sätt, men vi sa att vi ska satsa pengarna på det som är Standard & Poor's 500 största företag, och vi ska på varje segment välja ut de företag som är bäst på klimatsidan. Mm. Och då genom att bara göra det här urvalet så visade det sig att vi fick bättre avkastning än om man hade gjort en sån här normal avkastning. Då placerar vi ändå ett par hundra miljarder kronor på det här sättet. Så man kan vara jaga den höga vinsten och samtidigt göra rätt, med andra ord? Ja, det viktigaste kanske inte är att jaga den höga vinsten kortsiktigt, utan en stabil vinst långsiktigt. Att och pensionen, det är det viktigaste. Är ju verkligen långsiktig. Ja, för det är ju vad hållbarhet handlar om egentligen. Och om du sen tittar på den politiska debatten, den nationella debatten, känner du igen det lite, det som Karin tog upp här, att det är med nya perspektiv, klassfrågor kommer tillbaka? Hur har du lyssnat på? Ja, jag lyssnade igår, var jag åt middag med vänner upp i Stenkyrka, norra delen av Gotland. Men annars har jag lyssnat på partiledartalen och tyckte att de faktiskt har varit bra. Jag tyckte Magda hade ett väldigt bra tal, inte bara för att jag själv är socialdemokrat, utan jag tyckte att hon var så konkret, för det är väldigt lätt att hålla ett tal som är känsloladdat och så får man då folk att känna precis likadant. Det är ganska lätt att bygga upp ett sånt retoriskt plan, men hon tog på sig faktiskt att vara pedagogisk också. Mm. Att ta om hur man genererar pengar, hur pengarna används och vad de skapar för nytta i samhället. Och jag tyckte att det var ett av de bättre talen här på Almö. Den här gången tyckte jag faktiskt att det var det bästa talet, därför att det var så innehållsrikt. Sen tycker jag ju själv att Almedalen är för stort och för länge. När jag började med Almedalen, det var när jag var ordförande för Svenska kommunförbundet, och vi bestämde då att lite annorlunda än journalisten, för vår utgångspunkt var: vad ska vi sätta för agenda? Mm. Vad är det för frågor vi ska ha igenom? Vilken artikel ska vi ha på DN Debatt den dagen när vi kör på Visby hotell, när vi kör våra stora? Och sen var vi jättelyckliga när vi lyckades med det här och fick in allting. Så att, och vilka år var det? Jag tror det var 98 kanske som började här på det sättet. Och sen har jag varit här varje år. Men nu tycker jag att jag var på folkemötet för 3 veckor sedan eller så. Och jag måste säga att Almedalen skulle behöva lära sig idag att folkemötet. Folkemötet kändes som Almedalen för 10-12 år sedan. Mm. Jag tror att det är segt som vi har idag att ha ett parti per dag. Ja. Och att de som ska säga samma sak på TT, på Svenskan och på Aftonbladet och allt, och sen på kvällen säga samma sak en gång till. Alltså folkemötet har 2 partier per dag. Mm. En på förmiddagen, en på eftermiddagen. Och det ger en helt annan spänst. Till det gör att dagen blir innehållsrikt. Någon har 3-12 till och med vissa dagar också. Ja, och man klarar allt. De klarar på 3 dagar. Här skulle vi kunna klara Almedalen på 4 dagar på det sättet. Mm. Och då skulle vi inte få den här nedgången som vi nu upplever, att den tappar ju lite grann de sista dagarna. Det är ju inte många som är kvar här heller. Nej. Och det mest spännande är ju på onsdagen på något sätt, när man är mitt i. Och sen, jag kom hit på lördagen, men det var inte meningen, för att det var ju Region Skåne som har varit för sena för att beställa resa, så att det fanns ingen flygresa på söndag, så vi fick åka hit. Och det var ju rätt bra. Det var en sån där regnig dag, jag kunde använda 4 timmar till att gå igenom den katalogen och faktiskt lägga upp vad det var för seminarier själv. Och vilka, jag var väl på en 38-39 seminarier. Det var imponerande schema jag såg du hade skrivit ner här. Ja, och det var, då kunde jag pricka in vad det var för någonting som, med en bra mix på den här delen också. Och det här var, för mig var det jättebra att få den här chansen att titta igenom det ordentligt före, för det normalt gör man inte. Man kommer hit och sen får man den där katalogen och blir trött bara man ser den. Men nu blev det bra. Så var det taskigt väder också på lördagen, så man kunde sitta och jobba med det lite. Det är intressant att säga att vi ska titta på folkmötet, för folkmötet skapas ju efter, på inspiration av när Bertil, jag vet inte om du var med, bjöd in Bertil Hårder, då var han jag kommer ihåg när jag var här och blev inspirerad. Ja. Och starta igång det. Men skillnaden är också att Allinge på Bornholm är en betydligt mindre ort. Mm. Det är mycket mer tältläger. Och på båtarna. Så det är ju hamnen som det mesta är.
Men på vilket sätt ska man komprimera, tycker du, Almedalsveckan på samma sätt? Ja, jag tror att vi skulle vinna på att ha Almedalsveckan på 4 dagar. Mm. Jag tror att det är mycket lättare för människor att få in det också i sitt schema, för att det är nog inte många människor som är hela tiden. Mm. Utan då väljer man vilka dagar man är. Men jag tror att det är fler som skulle vara här i 4 dagar om Almedalen. Och det innebär att man faktiskt lyssnar på fler politiska tal. Man har möjlighet, alltså det är den här tätheten som gör att man träffar de människor som man hoppas få träffa, men också massa oväntade möten som är så spännande. Så att det, och det tror jag, att ha den tätheten, då skulle Almedalen återigen kunna bli riktigt spännande. Tror du att det finns en aktiv diskussion att ändra Almedalen? Ja, alltså det är klart att de som bor här i Visby vill ju få ut pengarna. Det ska ju rulla in en 50 miljoner eller vad det är för någonting för en sån import till Visby. Och det hade man säkert fått, för att det kostar 4 dagar lika mycket som en vecka nu. Men det spelar ju ingen roll, utan det viktigaste är att det här mötet och mötesplatsen blir så bra som möjligt. Mm. Hur tycker du detta funkar som mötesplats? Det här är en jättebra mötesplats. Jag tyvärr missade Science Slam som jag alltid har tyckt att varit så jättespännande att gå på. Det här är ju, den ligger ju väldigt bra till också, den här platsen. Mm. Och, så att det är bara att gratulera till ni som organiserar det här, att det har skött så bra. Och när slutar veckan för dig? Ja, nu åker jag hem ikväll. Och sen ska jag till Bryssel nästa vecka, för då har vi regionkommittén när vi har EUs budget, och vi har de här strukturfonderna som vi ska ta upp och diskutera i regionkommittén. Och sen efter det på torsdag, sen alltså som pensionär så måste man ju ha mycket att göra för att uppleva som om man fick semester, fast vi har ju inga semester egentligen. Men om man har tillräckligt mycket att göra så får man en känsla av att nu är det semester. Ja. Så nu vet du hur det är att vara pensionär, med andra ord. Mm. Det låter härligt faktiskt. Ja. Stort tack för att du ställde upp här och ha en trevlig sommar. Jag ser inte semesterna när väl inträffade verkar vara lite... Ja, det är lite annat också. Ja, ja, precis. Ja. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack allihopa som varit här och lyssnat. Tack alla som har jobbat här under veckan. Och nu har jag förstått så återstår egentligen bara en punkt efter här. Det är Öppen Skåne som ska komma hit sen och diskutera. Men jag tackar för mig och tackar för Öresundshuset.